och tranquilito. Det är bra, det är rätt så många sjunger. Har ni tittat på bilderna förresten? Som Pierre har gjort. Det är från Spring Remake. Den fetaste grejen som har gjorts de senaste 100 åren i Sverige. Och det här som händer här just nu är ju det fetaste som har gjorts de senaste 1000 åren i Sverige. Och jag tänkte bara säga att om ni inte har käkat något, synd för er, för maten är det slut. Okej, vi kollar på videon då. Ja. Den är 2,5 timme. Vad tyckte du var det fetaste med videon? Jag tycker om den här när de pumpar in färgen i brandsläckaren och skjuter på väggen. Bästa brandsläckaren alltså. Jag tycker det är hela det här vetenskapliga och liksom alla jävla tricks liksom. Nej, fråga mig. Men jag var med när han gjorde den här för länge sedan. Det är fetast att han vågar göra det. Att det är punk. Det är riktigt. Att man fan vågar. Jag fattar inte hur man vågar och stämpa något sånt. Istället för att han tjänar någonting på det kan han förlora någonting på det. Och då är man musiker liksom. Om man vågar det. Det är, ja, det är på riktigt. Idag har vi haft releasefest för Tag-Tag-Tag-videon. Och det är jävligt fett att vara här. Det kom mycket folk. Alla var glada med det ekologiska köttet från bonden. Och ja, vi har haft det väldigt trevligt helt enkelt.